Jag tänkte göra en DO-anmälan. Först främst vet jag att regeringen också har reagerat och agerat och tagit kontakt med hotellet och så. Och jag kände mig väldigt kränkt. Och det var, alltså hon hade bemötande också, så väldigt nedsättande. Den där kvinnan som säger att jag blir diskriminerad i Sheraton Hotella. Jag tycker det låter lite otroligt. Men jag menar, vi har själva flertal gånger suttit där. Vi har till exempel varit där och suttit där i våra domkontrakter utan att sånt här har hänt. Från Granskning Sverige. Från Granskning Sverige. Ja, just det. Ja, och jag skulle gärna vilja ha en kommentar från Erik kring det här med daglig diskriminering utav romer. Och men han är tyvärr upptagen hela eftermiddagen idag. Eller vi kan inte uttala oss med helt enkelt. För det måste ju finnas någon historia. Det måste finnas två historier som går isär. Och ni vill inte ens berätta eran historia eller? För eller är det så att historien har gått till så som Diana säger? Jag kan inte uttala mig om det. Jag är rädd för. Så att han vågar inte uttala sig? Det är ett vårt problem. Det är hans problem. Han har skickat ett öppet brev till Diana Nyman där de ber om ursäkt för vad som har hänt. Att om det skulle visa sig att Sheraton fälls för diskriminering av DO i rätten, då finns det möjlighet att säga upp avtalet. Det var det vi ville veta, vad som fanns för möjligheter. Men om det nu visar sig att den här historien inte, att det inte blir prövat, ska ni be om ursäkt till Sheraton då? För att... Varför ska vi be om ursäkt? We'll be right back.